Var beredd då på att det kan komma fler från deras. Your mother is a whore. You are marked. Wedge formation! Tog en jävla massa soft HP på henne eller vad? Charge! What? That's the man. I see you. Jag ser lite soft open nu, så det är det. Peppa honom. Ja, 11 HP, träffa mig en gång till så. Fan, han fick upp sitt vapen precis. Vad siktar det? Japp. Jag bara håller med så länge. Ett slag med och jag är död. Kommer ner med en maul. Vi står och tittar på varandra. Jag kommer ner nu. Åh, fy fan, fy. Hör han, här kommer det på rollet. Han är med mig. I feel. Your mother is a whore. Son of a dog.
Jag misslyckades med den. Han kommer bara fokusera på dig. Vad fan ligger det? Där ligger det. Helt bockad. Skip a good fight, bara för good manners. Vad fan ligger det här fortfarande? Jag vill inte bli av med våran farm. I absolut värsta fall liksom. Ja, men bara nu under J-horn, så det är ingen dålig pjäs som är. Nej, spelare! Stäng, stäng! Så att jag är coward. Träffar man på fall. På land. Som är låg. Vem på den andra, vem på den andra, vem på den andra. Den andra är väldigt låg. Den blå. Träffan.
map. Sorry, jumping in. Anar. Easy.